vi ser, har vi Cornelia vunnit lotten. De avslutar inne. Bara vinna. Yes, men inne börjar den första burnout. Och även om kylarna slagit till lite grann i vinden så vill vi att din publiken är med och här fram lagen hela vägen genom semifinalen. Här fram era favoriter. Publiken, är ni redo? Då kör vi! Vi är igång med semifinal nummer 2. Daniel Wernberg trycker iväg bollen när den håller sig i banan. Det är bra marginal, Jotte. Perfekt start för burnouts. Mycket fint slag, stenhård rakt mitt i banan, bryr sig inte om vinden. Ja, viktigt att plocka alla lyrarna för BK Rel. Ganska svårt att spela ut och spela i sånt här läge. Bollarna stannar i luften. Ja, det är en boll mitt i banan. Mats Jonsson skickar iväg. Bollen är till banan. Burnouts har ju blivit lite mer vågade, lite mer taktiska i sitt spel de sista åren. De har ju gått från att vara ett kanske topp 10 lag till att bli ett topp 4, topp 3 lag. Ja, det här är målet de ska gå hela vägen. Spika lite senare. Som räddade BK Rel. Ja, lite skuren boll, men den håller sig i banan bra. Burnouts fortsätter rulla, känns väldigt, väldigt säkra i grunden. Har blivit ett ruskigt skakstarkt lag. Få poängen alltså för Burnouts och ett poäng fyran för BK Rel. Ja, man ser att utelagen de kastar hela vägen till brännaren oavsett vem som fångar bollen. Upp för Burnouts. Får
fortsätter slå bollen väldigt, väldigt säkert. Båda ringarna träffar. Oj, fint slag från Burnout-sidan, värt applåder. Där bollen är väldigt sten och kort. Vi har ställningen 14-9. De slår säkert och bra, men de kliver inte ifrån som innelag. Och lite så är det i den här vinden. Det kommer att vara utespelet. Hur mycket man tar som utelag som avgör mycket. På Burnouts här nu. Åttonde slagaren går. Och vinden friskar i. Här träffar Mats Jonsson. Det är viktigt för Burnouts. Den första spelaren på Burnouts. Det är poängen på kortet också. 18-16. Ytterligare ett fint slag. Oj, vad de spelar där alltså då. Men det blir snedslag, det blir ogiltigt slag och det betyder poäng för motståndarlaget. Från Burnouts, nu får de matchen exakt dit de vill. I svår, svår, svår motvind så lyckas de plocka poäng som vinner lag. Ja. 22-17, 5 poängs ledning, men nu har de inga spelare på båda. Nu behöver de slå icke-lyror. Och då har vi en ruskig lyra där ute. Så tror jag att det var, kan vara det Stefan Sjöström. Så gick som det. 18-23. Där också. Matchen från Burnouts sida. Kort däremot. Precis när jag säger det, då slår Aron Ingle bollen kort. Ja. Gilsen kallad.
Det är Max Jonsson som kommer upp. Så han har varit grym hittills idag, Mats. Oerhört säker. Alltså 5 poängs överläge i den här vinden, får man säga att alla pluspoäng som vinner lag är bra. Sansa bollen under kort, det blir 26-30. Vi vinner upp på planen för burnouts. Det är korta slaget för burnouts idag här. Ganska lågt tempo i den här matchen hittills. Vi har Brännis läge. Två Brända! Två Brända och ytterligare. Ytterligare två Brända även på andra kon, ser det ut som. Så, fyra Brända. Fyra Brända totalt alltså för... Men de som har haft Anjärd som domare förut i den boll vet att Anjärd hon tar bränningar. Jag tror det var sista. 24 poäng. Hon är lika åt båda hållen, men det är tufft. Det är alltså till 34. 30. Utbränning på. Helt plötsligt har matchen vänt från ingenstans. Och då är vi nere på de sista 15 sekunderna i halvleken. Utbränning där är slutat för Korea. En poäng för Lyra har också kommit. Ställningen har helt plötsligt blivit 36-30. 5 poängsledning för burnouts. Har blivit till 6 poängsledning för BK Real. Bara sådär. Vilken vändning. BK Real vänder här från 5 poängs underläge till 7 poängs ledning i halvtid på egentligen 1 minut spel. En otrolig vändning den sista minuten bara utav BK Real. Det såg så oerhört bra ut för burnouts. Det fanns ingenting som tydde på att burnouts inte skulle gå till halvtidsledning hyfsat stabilt. Sen pang, 4 bränningar. Och det vänder med utebränning och nu är det 37-30. Ja, en rejäl vändning precis innan halvlek avslutar vi på det. Men det är ju, som man säger, träning ger färdighet. Det är publiken värmen där ute! Det var lite lågt tempo här den första halvleken. Får vi se fram emot mer tryck. Den andra halvleken 30-37 alltså i ställningen. Men nu är burnout så här ute. Ja, Stefan Sjöström slår igång det här. Vilken
Vilken vändning, vilken konstig avslutning. Nu får BK Real gå in i förarsätet. Oj! Applåder av publiken. Är det kort? Balans 33-37. Ja, Jonas Tobiasson. Håller bollen i banan. Ja, det är precis. Han har väl spelat 14 finaler tidigare, så han har varit här. Nio. Där har vi ett kort slag från Stefan Lehmann. Samma metodik som SSZ jobbade med, en spelare springer in bakom brännaren för att safea ut. Kort. Ja, kort så har vi en boll och så alltså passera strecket där. Också svårt. Och hur många meter ut är strecket? Det är 10 meter till kortslagsstrecket. Från kappan. Han som slog där var BK Reals nyförvärv från Ibermatch, Björn Lindqvist. Kort slag, BK Nu är det nära utgärning, BK Reals springer två koner i motvinden för den sista slagaren för BK Reals. Ja, ett slag alltså i den här motvinden. Jag ska säga hur långt Ivan är kvar. Vi springer. Och vi har bränning, utbränning, burnout. Ja, tack för att försöka i alla fall. Men vi är inte riktigt hela vägen. Den här matchen vänder. Det är en helt otrolig brännbollsmatch. Burnouts hade greppet, tappade greppet och har tagit tillbaka greppet. Ja, inte det högsta tempot på matchen, men det är klart mest taktiska. Ja, Anton Knutsson får till en nick i lyran. Hålla borta bollen från Lyror. Knapra poäng. En bränning visar sig. Burnout. Bränning på andra kor för... Burnout som sätter sitt utespel väldigt bra i det här året. Poäng också. Med 9 poängs ledning för Burnouts. Boll håller han sig i spel. Det gör han inte. Det kom en kastvind exakt vid träffdeltället. Ja.
Bollen är i banan, visar Anjärd. Stefan Sjöström träffar bollen bra, men den här vinden gör att hon måste slå riktigt rent. Bra Elin! Bra Elin! Bra Elin! Bra vi. Poäng upp nu ska också för Barnhouse. Fyrboll upp på högerkanten. Ja, matchen spelar hittills Mats Jonsson. Bollen tog mot Tilla. Alla gärna, men det har gått bra. Kortboll. Burnout. Vi har spelat strax över halva halvleken. 9 poängsledning. Är det lugnt eller? Det är alltså för båda lag. Fyrbollet av Sjöström i en... Det är 67-57 i nuläget. 10 poängs ledning för Burnouts. Där har vi en riktigt spektakulär fångade från brännaren. Riktigt mäktigt för Burnouts. Så klockar ytterligare poäng. Vilken match de gör, Burnouts? 2 poäng till och med där för Burnouts. 69-57. Det där också ute med en bränning. Ytterligare bränning, Burnout ska vi se. Ledning för Burnouts. De har kopplat ett rejält grepp på den här matchen. 72-59 är det till och med. Slå för Johan.
Vi börjar på en och för Brev. Den bollen håller sig i steg också. Vi har två bränningar här. Burnout BC, vilket utespel vi ser från deras sida. Riktigt kul att se alltså, Burnout som kommer igen och vi är nere under minuten kvar att spela. Vi ser klockan ticka ner, 50 sekunder snart. 1.40, jag stämpade klockan förut. Jag stämpade klockan förut. Stopp. Kvar i tiden man väl har som gäller. En minut kvar att spela. Den är kort. Och sned. En boll i den där kanten. Lyran utav Burnout. Så ser man av den hela vägen. Från Safeways. Vi har ett tidstillägg på 40 sekunder utifrån att klockan stoppades när det var tjafs kring ett domslut. Den bollen är i spel. Ja. 80-67 till Burnout BC som gör det där till 81-68. Då är det sista slagare på tid, visade Anja. Det betyder att det är slut på matchen. Burnout är i final, mina damer och herrar! BC Burnout i final mot Salming! Den matchen har jag sett fram emot. Mamma tog också till den regerande sån här BK-led som åker ut i semifinal mot Burnout. Men här är underhållande match. Det är med Leva Leko där i slutet utav den första halvleken. En tveklöst, en rättvis segrare i Burnout BC. De gjorde en fantastisk match. Ja, och vi får se om de fortsätter den här fantastiska förhållningsfasen som de har. Så de är i riktigt bra form, Burnout, när de nu närmar sig inför finalen mot Salming. Vet du vad det innebär? Det är dags för alla lagar att visa upp sig. För hela publiken. Och de som alltid är med, jag ser att börja röra sig inåt. Jag ser tillbaka! Slutar inne. Bara inne. Yes, men inne börjar min första Burnout! Och även om kylarna slagit till lite grann med vinden så vill vi att din publiken är med och här fram lagen hela vägen genom semifinalen. Här fram era favoriter.
Publiken, är ni redo? Då kör vi! Där är vi igång med semifinal nummer 2! Daniel Wernberg trycker iväg bollen och den håller sig i banan. Perfekt start för Burnouts. Mycket fint slag, stenhård rakt mitt i banan, bryr sig inte om vinden. Ja, viktigt att plocka alla lyrarna för BK Rel. Ganska svårt att spela ut och spela i sånt här läge. Bollarna stannar i luften. Ja, det är en boll mitt i banan. Mats Jonsson skickar iväg. Håll mig till banan. Burnouts har ju blivit lite mer vågade, lite mer taktiska i sitt spel de sista åren. De har ju gått från att vara ett kanske topp 10 lag till att bli ett topp 4, topp 3 lag. Ja, det här är att de ska gå hela vägen. Burnouts spika lite senare. Skuren boll, men den håller sig i banan bra. Burnouts fortsätter rulla, känns väldigt, väldigt säkra i grunden. Har blivit ett ruskigt svagt starkt lag. Få poängen alltså för Burnouts och ett poäng fyran för BK Rel. Mycket annars! Ja, man ser att utelagen de kastar hela vägen till brännaren oavsett vem som fångar bollen. Fortsätter slå bollen väldigt, väldigt säkert. Hårda ringarna träffar. Slag från Burnouts sida, värt applåder. Där bollen är väldigt sten och kort.
Vi har ställningen 14 lika. Nu. Burnouts, de slår säkert och bra, men de kliver inte ifrån som innelag. Och lite så är det i den här vinden. Det kommer att vara utespelet. Hur mycket man tar som utelag som avgör mycket. Två burnouts här nu. Åttonde slagaren går. Och vinden friskar i. Mats Jonsson. Oj, viktigt för burnouts. Den första spelaren inför burnouts. Det kommer in på kortet också. 18-16. Det är ett fint slag. Oj, vad de spelar där alltså då. Vad är det? Det blir snedslag, då blir det ogiltigt slag och det betyder poäng för motståndarlaget. Från burnouts, nu får de matchen exakt dit de vill. I svår motvind så lyckas de plocka poäng som innelag. Ja. 22-17, 5 poängsledning, men nu har de inga spelare på den. Nu behöver de slå icke-lyror. Och då har vi en ruskig lyra där ute. Så tror jag att det var, kan vara det Stefan Sjöström. Så gick som det. 18-23. Där också. Från början sida. Kort däremot. Precis när jag säger det, då slår Aron Ingle månen kort. Ja. Gilsen kallad. Gilsen. Här är Mats Jonsson som kommer upp. Så. Han har varit grym hittills idag, Mats. Oerhört säker. Ja,
också. Till kort. För 25. 30. 25-30, alltså 5 poängs överläge. I den här vinden får man säga att alla pluspoäng som innelag är bra. Satsar på den under kort. Det blir 26-30. Vi vinner upp fortfarande för Burnout. Det är korta slaget för Burnout idag här. Ganska lågt tempo i den här matchen hittills. Vi har brännisläge. Två brända! Två brända och ytterligare. Ytterligare två brända även på andra aktion ser det ut som. Så, fyra brända. Fyra brända totalt alltså för... Men de som har haft Anjärd som domare förut i brännboll vet att Anjärd hon tar bränningar. Jag tror det var sista. 24 poäng. Hon är lika åt båda hållen, men det är tufft. Utbränning på... Helt plötsligt har matchen vänt från ingenstans. Och då är vi nere på de sista 15 sekunderna i halvleken. Utbränning har slutat för... En poäng för Lyra har också kommit. Ställningen har helt plötsligt blivit 36-30. 5 poängs ledning för Burnouts. Har blivit till 6 poängs ledning för BK Rel. Bara sådär. Det var en snö. Vilken vändning. BK Rel vänder här från 5 poängs underläge till 7 poängs ledning i halvtid på egentligen en minuts spel. En otrolig vändning där sista minuten bara utav BK Rel. Det såg så oerhört bra ut för Burnouts. Det fanns ingenting som tydde på att Burnouts inte skulle gå till halvtidsledning hyfsat stabilt. Sen pang, 4 bränningar. Och det vänder med utebränning och nu är det 37-30. Ja, en rejäl vändning precis innan halvlek avslutar vi på det. Men det är ju, som man säger, träning ger färdighet. Det är publiken värmer den där ute! Det var lite lågt tempo här den första halvleken. Får vi se fram emot mer tryck! Den andra halvleken. 30-37 alltså i ställningen. Men nu är Burnout så här ute. Ja, Stefan Sjöström slår igång det här. Vilken vändning, vilken konstig avslutning. Nu får BK Rel gå in i förarsätet. Oj! Han är kort. Burnouts. 33-37. Ja, Jonas Tobiasson. Håller bollen i banan. Ja, det är precis.
Han har väl spelat 14 finaler tidigare, så han har varit här. Nio. Här har vi ett kort slag från Stefan Lehmann. Samma metodik som SSZ jobbade med, en spelare springer in bakom brännaren för att safe out. Kort så har vi bollen och så att passera sträcket där. Också svårt. Och hur många meter ut är sträcket? Det är 10 meter till kortslagsträcket. Från han som slog där, det var BK-nets nyförvärv från Ibermatch, Björn Lindqvist. Kort slag, BK-nets. Nu är det nära utgrävning, BK-nets springer två koner i motvinden för den sista slagaren för BK-nets. Det är ett slag alltså i den här motvinden. Jag ska säga hur många innan den tar. Nu springer. Och vi har brann in och utbränning med Burnout. Ja, tack för ett försök i alla fall. Men vi hittar riktigt hela vägen. Den här matchen vänder. Det är en helt otrolig brännbollsmatch. Burnouts hade greppet, tappade greppet och har tagit tillbaka greppet. Ja, inte det högsta tempot på matchen, men det är klart mest taktiska. Ja, Anton Knutsson får till en nick i lyran. Försöker gå ner med bollen i backen, hålla borta bollen från Lyror, knapra poäng. En bränning visar det sig. Burnout. Bränning på andra kor för... Burnout som sätter sitt utespel väldigt bra i det här året. Poäng också. Med 9 poängs ledning för Burnouts. Boll håller han sig i spel. Det gör han inte. Det kom en kastvind exakt vid träffdeltället. Ja. Bollen är i banan visar Anjärd. Stefan Sjöström träffar bollen bra, men den här vinden gör att man måste slå riktigt rent. Bra Elin! Kom igen då! Bra Elin! Bra AB, prova. 10 poäng upp nu också för Barnhouse. Ja,
Fyrboll upp på högerkanten. Ja, matchens spelare är hittills Mats Jonsson. Och den bollen tog vi till. Alla gärna, men det har gått bra. Kort boll. Vi har spelat strax över halva halvleken. 9 poängsledning. Vidbollet av Stefan Sjöström i en... Kort slag. Och så har där. Alltså det blir kort. Kastar också från... Vi har en liten dialog här. Tiden är stoppad. Hej! Vi har snedslag. Pausa bara tiden. Det är inte 3 tjejer i lag, inga frågor. Protester från Burnouts, men... Vad jag har en från Arjan. Ja, så är det lite upprörda. Han fortsätter döma. Det är 67-57 i nuläget. 10 poängsledning för Burnouts. Riktigt också spektakulär fångade från brännaren. Riktigt mäktigt för Burnouts. Så klockar ytterligare poäng. Vilken match de gör, Burnouts? 2 poäng till och med där för Burnouts. 69-57. Där också ytterligare en bränning. Ytterligare en bränning. Burnouts skulle se. Men 71-57 ledning för Burnouts. De har kopplat ett rejält grepp för den här matchen. 72-59 till och med. Poäng för Brel.
bollen håller sig i spel också. Vi har två bränningar här. Burnouts BC, vilket utespel vi ser från deras sida. Riktigt kul att se alltså. Burnouts kommer igen och Vi är under minuten kvar att spela. Vi ser klockan ticka ner, 50 sekunder snart. 1.40, jag stoppade klockan förut. Jag stoppade klockan förut. Kvar i tiden man än har som gäller. En minut kvar att spela. Den är kort. Och sned. Den var nu i bakkanten. Lyran utav Burnout. Sen har den hela vägen. Safe press. Vi har ett tidstillägg på 40 sekunder utifrån att klockan stoppades när det var tjafs kring ett domslut. Bollen är i spel. Ja. 80-67 till Burnout DC som gör det där till 81-68. Då är det sista slagaren på tid, visade Anjar. Det betyder att det är slut på matchen. Burnouts här i final, mina damer och herrar! PC Burnouts i final mot Salming! Den matchen har jag sett fram emot. Mamma tog också till en massa här BK-led som åker ut i semifinal mot Burnouts. En härlig underhållande match. Jag tycker att Mellin var med på det där i slutet utav den första halvleken. En tveklöst, en rättvis segrare i Burnouts BC. De gjorde en fantastisk match. Ja, och vi får se om de fortsätter den här fantastiska förhållningsfasen som de har. Alltså, de är i en riktigt bra form, Burnouts, när de närmar sig inför finalen mot Salming. Publiken, den är redo!
Då kör vi! Där är vi igång med semifinal nummer 2! Daniel Wernberg trycker iväg bollen och den håller sig i banan. Perfekt start för Burnouts. Mycket fint slag, stenhård rakt mitt i banan, bryr sig inte om vinden. Ja, viktigt att plocka alla lyrarna för BK Rel. Ganska svårt att spela ut och spela i sånt här läge. Bollarna stannar i luften. Ja, det är en boll mitt i banan. Mats Jonsson skickar iväg. Boll ner till banan. Burnouts har ju blivit lite mer vågade, lite mer taktiska i sitt spel de sista åren. De har ju gått från att vara ett kanske topp 10 lag till att bli ett topp 4, topp 3 lag. Ja, det här är att de ska gå hela vägen. Burnouts spika lite senare. Skuren boll, men den håller sig i banan bra. Burnouts fortsätter rulla, känns väldigt, väldigt säkra i grunden. Har blivit ett ruskigt svagt starkt lag. Få poängen alltså för Burnouts och ett poäng fyran för BK Rel. Mycket Burnouts! Ja, man ser att utelagen de kastar hela vägen till brännaren oavsett vem som fångar bollen. Fortsätter slå bollen väldigt, väldigt säkert. Båda ringarna träffar. Slag från Burnouts sida, värt applåder. Där bollen är väldigt sten och kort. Vi har ställningen 14, Mika.
viktiga nu. Burnouts, de slår säkert och bra, men de kliver inte ifrån som innerlag. Och lite så är det i den här vinden. Det kommer att vara utespelet. Hur mycket man tar som utelag som avgör mycket. Två burnouts här nu. Åttonde slagaren går. Och vinden friskar i. Mats Jonsson. Oj, viktigt för burnouts. Den första spelaren inför burnouts. Det kommer in på kortet också. 18-16. Ytterligare ett fint slag. Oj, vad de spelar där alltså då. Slag, då blir det ogiltigt slag och det betyder poäng för motståndarlaget. Från burnouts, nu får de matchen exakt dit de vill. I svår motvind så lyckas de plocka poäng som vinner lag. Ja. 22-17, 5 poängs ledning, men nu har de inga spelare på båda. Nu behöver de slå icke-lyror. Och då har vi en ruskig lyra där ute. Så tror jag att det var kanalen Stefan Sjöström. Så gick som det. 18-23. Där också. Från Burnouts sida. Kort däremot. Precis när jag säger det, då slår Aron Ingle målen kort. Ja. Gilsen kallad. Gilsen. Här är Mats Jonsson som kommer upp. Så. Han har varit grym hittills idag, Mats. Oerhört säker. Fan.
25-30. 25-30, alltså 5 poängs överläge. I den här vinden får man säga att alla pluspoäng som innelag är bra. Satsar på den här underkocken. Det blir 26-30. Vi vinner upp fortfarande för Burnouts. Ganska lågt tempo i den här matchen hittills. Vi har brännsläge. Två brända och ytterligare. Ytterligare två brända även på andra aktion ser det ut som. Så, fyra brända. Fyra brända totalt alltså för... Men de som har haft Anjärd som domare förut i brännboll vet att Anjärd hon tar bränningar. Jag tror det var sista. Hon är lika åt båda hållen, men det är tufft. Det är alltså till 34. 30. Utbränning på. Helt plötsligt har matchen vänt från ingenstans. Och då är vi nere på de sista 15 sekunderna i halvleken. Utbränning där vi slutat för en poäng för Lyra har också kommit. Ställningen har helt plötsligt blivit 36-30. 5 poängsledning för Burnouts. Har blivit till 6 poängsledning för BK Rel. Bara sådär. Vilken vändning. BK Rel vänder här från 5 poängs underläge till 7 poängs ledning i halvtid på egentligen en minuts spel. En otrolig vändning där sista minuten bara utav BK Rel. Det såg så oerhört bra ut för Burnouts. Det fanns ingenting som tydde på att Burnouts inte skulle gå till halvtidsledning hyfsat stabilt. Sen pang, 4 bränningar. Och det vänder med utebränning och nu är det 37-30. Ja, en rejäl vändning precis innan halvlek avslutade på det. Men det är ju, som man säger, träning ger färdighet. Publiken värmer den där ute! Det var lite lågt tempo här den första halvleken. Får vi se fram emot mer tryck! Den andra halvleken 30-37 alltså i ställningen. Men nu är Burnouts här ute. Ja, Stefan Sjöström slår igång det här. Vilken vändning, vilken konstig avslutning. Nu får BK Rel gå in i förarsätet. Oj! Ja, Jonas Tobiasson håller bollen i banan. Ja, det är precis det. Han har väl spelat 14 finaler tidigare så han har varit här. Nio. Yeah.
har vi ett kort slag från Stefan Lehmann. Samma metodik som SZ jobbade med, en spelare springer in bakom brännaren för att safea upp. Kort så har vi bollen och så alltså passerar sträcket där. Också kort. Och hur många meter ut är sträcket? Det är 10 meter till kortslagsträcket. Från Kappa. Han slog där, det var BK-nets nyförvärv från Ibernet, det gör Lindqvist. Kort slag, BK-nets. Nu är det nära utgrävning, BK-nets springer två koner i motvinden för den sista slagaren för BK-nets. Det är en slag alltså i den här motvinden. Vi ska se hur lång innan den tar. Vi springer. Och vi har en utbränning med Burnout. Ja, tack för försök i alla fall. Men vi är inte riktigt hela vägen. Vi ska vi alltså. Den här matchen vänder. Det är en helt otrolig brännbollsmatch. Burnouts hade greppet, tappade greppet och har tagit tillbaka greppet. Ja, inte det högsta tempot på matchen, men det är klart mest taktiska. Ja, Anton Knutsson får till en nick i lyran. Hålla borta bollen från Lyror. Knapra poäng. En bränning visar det sig. Burnout. Bränning på andra kor för Burnout som sätter sitt utespel väldigt bra i det här året. Poäng också. Med 9 poängs ledning för Burnouts. Boll håller han sig i spel. Det gör han inte. Det kom en kastvind exakt vid träffdeltället. Ja. Bollen är i banan visar Anjärd. Stefan Sjöström träffar bollen bra, men den här vinden gör att man måste slå riktigt rent. Bra Elin! Kom igen då! Bra Elin! Plåna av dig. Prova. 10 poäng upp nu ska jag också för Barnhouse. 10 boll upp på högerkanten. Matchens spelare hittills, Mats Jonsson.
Kalla järnet, men det har gått bra. Vi har spelat strax över halva halvleken. 9 poängsledning. Är det lugnt eller? Det är alltså för våra lag. Strax till stämningen. Vinnbollet av Stefan Sjöström i en... Det är 67-57 i nuläget. 10 poängs ledning för Burnouts. Där har vi en inputs också. Spektakulär fångade från brännaren. Riktigt mäktigt för Burnouts. Så klockar ytterligare poäng. Vilken match de gör, Burnouts? 2 poäng till och med där för Burnouts. 69-57. Det där också ytterligare en bränning. Ytterligare en bränning, Burnout ska vi se. Ledning för Burnouts. De har kopplat ett rejält grepp för den här matchen. 72-59 till och med. Burnouts BC, vilket utespel vi ser från deras sida. Riktigt kul att se alltså, Burnouts kommer igen och... Vi är nere under minuten kvar att spela. Vi ser klockan ticka ner, 50 sekunder snart. 1.40, jag spänns på klockan förut.
kvar i tiden man än har som gäller. En minut kvar att spela. Den är kort. Och sned. Lira mot av burnout, så ser man den hela vägen. Safe, please. Vi har ett tidstillägg på 40 sekunder utifrån att klockan stoppades när det var tjafs kring ett domslut. Bollen är i spel. ...80-67 till Burnout DC, som gör det där till 81-68. Sista slaget! Då är det... ...sista slaget för tid visade... ...Anjar. Det betyder att det är slut på matchen. Burnout är en final, mina damer och herrar! DC Burnout till final mot Salming! Den matchen har jag sett fram emot. Mamma tog också till en del av sådana här BK-led som åker ut i semifinal mot Burnouts. En härlig underhållande match. Det är gemellan av BK-led där i slutet av den första halvleken. En tveklöst, en rättvis segrare i Burnouts BC. De gjorde en fantastisk match. Ja, och vi får se om de fortsätter den här fantastiska förhållandefasen som de har. Nu närmar sig inför finalen mot Salming. Och nu mina damer och herrar, är ni med? Den bästa hitchen! Och alla vet vad det innebär. Det är dags för alla lagar att visa upp sig. För hela publiken. Och de som alltid är med, jag ser att börja röra sig inåt. Jag ser. Tillåt!